Under en av mina middagar hörde jag samlagsljud inifrån mitt vackra, rena badrum. Det var den senige aktören Jörgen Sköld som bemäktigade sig en ung påkläderska. När de kom ut var Jörgen spegelblank och högröd i sitt påtagligt löst hängande anlete. Jag gick in och städade efter dem och sen bajsade jag i toaletten. Trots att jag inte brukar bajsa under mina bjudningar. Kanske var det min kropp som ville markera revir. Tack Martina Montelius som just citerade ett utdrag ur Stackars Birger. Det var ett utdrag ur Stackars Birger. Ja, det var huvudpersonen Gisela som då berättar om, hon brukar ofta hålla middagar, eller tidigare när hon bodde inne i stan brukade hon hålla middagar hemma hos sig. Och ja, just den här scenige aktören Jörgen Sköld, han medverkar i den uppsättning som lite grann är upprinnelsen till hela det drama som kommer sen. Ja, som jag har då lyssnat på. Mm. Det finns som ljudbok man kan läsa också. Mm. Och drabbats av denna, det har drabbats av högljudda skratt också på grund av de omvända könsrollerna. Kanske också en viss nyckelromans effekt kan det vara? Som kan utspela sig i kulturlivet med en MeToo-vinkel. Har jag sammanfattat det där på ett lämpligt sätt? Du har sammanfattat det väldigt bra. Mm. Det var ju så, jag fick ju förfrågan om att skriva det här just när MeToo briserade i massmedierna. Mm. Så det var ju inte så att jag behövde klia mig i huvudet för att tänka ut vad jag skulle skriva om. Utan det var ganska uppenbart. Och jag har ju också jobbat med teater i 25 år. Och de första 7 åren... Finns det material att ta därifrån, menar du? Alltså, det finns så mycket material, förstår ni. Men man ska komma ihåg att det är ju lite så som i en skolklass. Det är en liten grupp som förstör för alla andra. Mm. En liten högljudd grupp. Men de är kanske också några snäpp värre än... Men var, det är man ju intresserad av utifrån sett, den där lilla gruppen. Vad har hänt med dem efter MeToo? Håller de sig på mattan och är de helt borta, eller? Det undrar jag också var de är. Det är ju så här, tyvärr, att det är ju inte så att plötsligt så har hela teatervärlden och hela resten av yrkeslivet blivit extremt moraliskt högtstående. Utan snarare är ju så att den här publicitetsvågen som kom förra hösten har fått en skrämseleffekt. Mm. Så att såväl ledningar för inte bara teater utan alla möjliga typer av företag tror jag, som de här aktuella personerna, bushörnan i varje bransch liksom. Jag tror att de sitter och i snickerboa. Men har också då de mer grundläggande värderingarna börjat förskjutas? Eller är det bara någon slags, nu ska vi följa regler? Nej, jag tror att grundläggande värderingar tar mycket längre tid att förändra. De förändras ju hela tiden. Över decennier och sekler. Och det är klart att det här kommer ju att spida upp förhoppningsvis processen att vi ska få någon sorts passabla, även inofficiella värderingar så att säga i yrkeslivet. Men det tar längre tid än ett år. Så just nu är det mest skrämselhicka, tror jag. Men kan du inte berätta mer om handlingen? Jo. Det är en sufflös. Ja, och hon jobbar sedan 15 år på en mycket stor teater i Stockholm. Och hon är oerhört respekterad. Hon är den bästa sufflösen på hela teatern. Och så får hon jobba med Birger som är en sån här regissör som har slagit igenom väldigt stort och även jobbat internationellt och sådär. Ja, och så jobbar hon med honom och så repeterar de och sen så inträffar en mycket beklaglig incident som gör att Gisela då tappar tålamodet och lurar ut Birger till sitt hus mellan Norrtälje och Åkersberga, låser in honom i sin potatiskällare och låter honom sitta där på en diet av päronsmakis och mariekex. Ja, och hur anpassar sig Birger till den nya tillvaron? Han går igenom flera stadier, så som man ofta gör. Först så är han ju oerhört moraliskt indignerad. Och sen kanske han blir lite ledsen. Mm. Sen går han in i en apatisk fas, men sen har han faktiskt... Sen sker det utvecklingar med honom som man inte vill att det ska göra. Alltså. Mm. Och som vanligt när det gäller dig så är det ju hisnande kast och mycket humor. Men du sätter ju också fingret på vem det är som... skriver texterna, vem det är som har liksom taktpinnen i handen och så vidare. Vad är det du har försökt liksom blottlägga i övrigt i den här boken? Nej, men det är ju roligt att se på dem. För att jag tror egentligen att teatervärlden är lik resten av världen, fast allting är på något sätt förstorat 1000 gånger. Så alla uttryck är liksom större. Och överallt finns det ju inofficiella hierarkier. Så även på teatern.
Så att även om det till exempel finns en teaterchef eller en regissör eller så, människor som är, så kan det ibland vara till exempel en skådespelare som har den egentliga psykologiska makten i ett sammanhang. Just det. Ja, och det finns säkert här också. Det kanske är någon som aldrig syns i rutan som har den absoluta officiella makten. Det kanske är en studiovärdinna som har det. Inte vet jag. Men allting, vi förhåller oss ju till varandra hela tiden psykologiskt och outtalat. Och det har jag ju velat berätta om. Den här incidenten som du sa, den är som hade inträffat då mellan regissören och förlösaren som gjorde att hon fick nog. Mm. Det var av MeToo-karaktär. Det kan man säga. Alltså det här är ju en sån här... Jag har ju försökt skriva en sån där dramaturgi där man får undra saker jättelänge. Och så man får veta ganska... Nej, precis. Det är okej, Steffo. Mm. Alltså jag upplever inte det här som ett konstnärligt övergrepp från din sida på något sätt. Men man kan ju, utan att gå för långt, kan man säga att ja, absolut, så finns det en anstrykning av MeToo i det här. Absolut. Det ja, hur ser du på liksom eftermälet? Du har ju själv varit öppen med den senaste tiden här att du var en av de kvinnor som lämnade vittnesmål mot den så kallade kulturprofilen i Jean-Claude Arnault. Rättegången pågår ju på sin andra dag nu. Vad betyder den här rättegången i sammanhanget, på gott eller ont, tycker du? Ja, men rättegången är ju egentligen en separat företeelse, men däremot så var ju hela den här Matilda Gustafssons artikel var ju oerhört betydelsebärande i liksom den svenska grenen, kan man säga, av MeToo. Därför att det var så, jag kommer ihåg hur det där var när den artikeln kom. Det var ju något så oerhört att sitta där och läsa den. Sen med ett år nästan nu som har passerat så är det klart att jag har fått distans till artikeln och jag tycker inte att det är något särskilt omstörtande att folk nu vet att jag var en av de 18. Men det visar hur mycket saker och ting har förändrats i kraft av de här många, många berättelserna. För knappt ett år, det var ju november, för 10 månader sedan, så darrade man lite. Och tänkte, vilka konsekvenser får det om jag berättar om det här? Mm. Det är nog bäst att jag är anonym. Nu, så kommer inte jag... När Erik Blix frågar mig, var du en av de här 18? Så tänker jag i 3 sekunder och så frågar jag mig själv, men varför skulle det vara hemligt? Och det har ju att göra med att vi har haft en underliggande överenskommelse i samhället att den adekvata reaktionen om man har varit med om ett övergrepp är att man ska känna skam. Tänk på det, när ni ser på filmer liksom, om kvinnor som blivit våldtagna. Som att det är kvinnan som har någonting att skämmas för. Men, och det där tror jag att alla de här globalt oerhört många rösterna som har berättat saker har faktiskt tvättat bort den där skammen. Bra! Ja, och det finns mer att tala om. Och inte minst kan man också läsa eller lyssna till Stackars Birger också på en av de här streamingstjänsterna. Martina, tack! Tack kära ni. Tack. Alltid mycket. Vi ska